Lund är ju min hemmabas. Jag har varit professor här i över 20 år. Dessförinnan arbetat i Uppsala, Linköping, London och på otaliga scener runt omkring i landet. Men det är här jag håller till sedan 2 decennier tillbaka och mer än det. Och det var här i närheten, närmare bestämt 7 kilometer bort i Staffanstorp, där jag växte upp, som jag blev intresserad av ämnet. Nu är jag ingen infödding, tvärtom jag är en importprodukt. Jag är född i Huddinge. Eller ska man hårdra det i Södertälje, för Huddinge hade inget sjukhus 1966, det har det som bekant idag. Men sen fick pappa, ja, han blev avskedad från jobbet i Stockholm, blev erbjuden ett arbete i Malmö. Så när jag var 4 år 1970 hamnade vi i Staffanstorp på Tenjutavägen. Tenjutavägen är viktigt i sammanhanget. Det ligger nämligen bara ett stenkast från reningsverket i Staffanstorp. När reningsverket skulle bygga hade man 2 stora väldiga högar uppskottade bredvid som på den tiden användes som pulkabackar. Väldigt nära vårt hus, och det lärde man känna tidigt. Detta var nämligen på den tiden då det var snö i Skåne om vintrarna. Och då upptäckte jag platsen, träsket, the local bog, precis bredvid kullarna på andra sidan reningsverket utbredde sig gullåkra mosse. En gammal, spännande, då icke av taggtråd inhägnad offermosse. Föräldrarnas mardröm och de äventyrslystna Staffanstorpsbarnens önskedröm. Det var givetvis dit man skulle gå om man ville finna vildmarken. Den historiskt spännande vildmarken, för det fick jag veta genast, det visste folk, att det var just en offermosse. Sätt i huvudet på barn som läser Sagan om ringen och Snorre Sturlason och annat. Där hade man offrat hedna präster i månens sken med dolkar i händerna och nedlagt byten och heliga ting. Till och med en bronslur, en sån som danskarna har stående på radhuspläsen. Alltså, sådana där saker där hade man hittat där. Och en keltisk gammal järnring deponerad åt de gamla gudarna. Sånt där sätter ju idéer i huvudet som man måste dra sig ut på mossen själv, vilket var och är livsfarligt. Det är därför den är omhängd med taggtråd idag. På vintrarna var den isbelagd, för det var is i Skåne. Man kunde åka skridskor här när jag var liten, kan man inte idag. Men då drog man sig fram och tänkte att det här, det är inte gullåkra mosse, det är Antarktis och jag är Shackleton eller Scott eller Amundsen. Och sen förvandlas det till Grendels tillhåll i Beowulf-sagan om somrarna eller till Döda träsken utanför Mordor. Det varierade lite beroende på vad man satt och läste. Gullåkra mosse, där fängslades jag av det förflutna. Sen blev jag 12-13 år och sökte mig till kommunbiblioteket och köpte en karta, kommunkarta över Staffanstorp och cyklade runt med den i handen för att bekanta mig med hela kommunen, vilket går ganska fort för den liten kommun. Men den är extremt tät. Jag tror det är världens högsta densitet av romanska stenkyrkor. Pyttelitet område, 11-12 kyrkor, så de var perfekta rastplatser när man cyklade runt och letade efter någon gånggrift eller någon dös. Eller just en sån här kyrka. Det sista gav inte mycket, för de var då liksom nu gediget låsta året runt. En av dessa kyrkor var den ultimata rastplatsen, för det låg på en höjd 34 meter över havet. Säger inte mycket i övriga Sverige, men det är mycket på skånska slätten. Det var Uppåkra kyrka. Det var det mest ointressanta av alla kyrkorna, för den var nästan nybyggd från 1800-talet. Man rev den gamla romanska kyrkan. Men 34 meter över havet, cyklar runt på den här slättbygden och så upp dit. Där måste du hoppa av cykeln, dricka lite juice och saft, koppla av och sen cykla vidare. Jag hade ingen aning om att under mina fötter, när jag stod där och drack medhavd juice, låg en järnåldersstad. 1100 år av existens under mig. Grundad 100 före Kristus, alltså jämnårig med Julius Caesar. Nederlagd någon gång omkring år 1000 när Lund tar över. Det visste jag inte. Offermossen i Gullåkra kände jag till. Uppåkra hade jag ingen aning om, och hade nästan ingen annan i kommunen heller. Det flög definitivt under radarn.
10 år senare ungefär sitter jag på Historiska museet i Lund som student i arkeologi som jag ska ha med min fylkand, och då blir det annat ljud i skällan. Då åker vi på exkursion. Första anhalten är den där gamla rastplatsen där jag stod och drack juice i 12-årsåldern utanför Uppåkra kyrka. Och där berättar en frustrerad men samtidigt livaktig guide att här har ni ett fornfynd utan like under er. Upptäcktes av Bror Magnus Wifot 1934. 3,5 meter tjocka kulturlager, det är mesopotamiska dimensioner och det finns här. Och det är inte utgrävt mer än just det man gjorde då. Fosfatkarteringar från sockerbolagets tid visar att det är ovanligt mycket svart, mörk jord, biologiska lämningar här vid. Här har ni ett fornfynd som är en offentlig hemlighet för alla vet om det, men ändå inte. Resten av vad man grävde upp finns förresten i järnåldersalen som ni kan titta på. Samma sal där ni ska tenta. Gissa om det där fick studenter att bli intresserade. Man drar givetvis förbi, alltså det hänger draperier förbi de här montrarna när det är dags för tenta. För att undvika alla blickar åt järnåldersmontran och alla fuskmöjligheter det innebär. Så det där minns man, det där kommer man ihåg. I det läget hade jag velat ha den där stora boken om den gamla glömda staden. Berättelsen om Skåne före Danmark och Sverige. För den fanns inte. Har egentligen aldrig funnits. För när historievetenskapen professionaliseras, när man skapar nya högskolor och universitet och lägger fast det i riktiga fina historieböcker för allmänheten, Odener, Grimberg och alla de här, då är det nationaliserad också. Då är det svensk historia, alltså spåra svenska rikets hävder så långt tillbaka det går. Eller hvis vi är i Köpenhamn så är det den danska historia så långt tillbaka det kan gå och så vidare. Då man vill se hur långt tillbaka den nuvarande nationens hävde finns. Man bryr sig inte om eller rent av medvetet osynliggör de fallna alternativen. De rikerna som icke längre finns. De som inte nådde hela vägen fram. Dessutom, jag menar, vem är intresserad av Skånes historia före Sverige? Ja, inte är man i Sverige, det är en erövrad provins, och inte är man i Danmark, det är en sån där provins som man glömmer bort så mycket man kan för att dölja traumat av förlusten. Så Uppåkra var fel på flera sätt. Kunde inte länkas till en svensk berättelse, ett svenskt historiskt narrativ, ej heller till ett danskt, låg i fel landskap. Får därför sova vidare i sin törnrosasömn. Sedan 1990-talet vet vi mycket, mycket bättre. Då kommer man igång med utgrävningar. Då har man inhyrda danska amatörarkeologer beväpnade med metalldetektorer som hittas i sådär 38-40 000 fynd av metall. Framförallt hittar man väldigt mycket guld på en och samma plats där det gamla templet stod. Eller kulthus som arkeologer plägar kalla det. Då utbryter guldfeber inte bara i kommunhuset i Staffanstorp utan på Lunds universitet, Riksantikvarieämbetet och hos välvilliga donatorer. Så idag vet vi ganska mycket. 0,02% av området utgrävt. Det räcker för att vi ska få skriva om stora delar av Sydskandinaviens historia. Och just nu, som ni säkert vet, pågår det intensiva utgrävningar av Kungahallen, eller Hövdingahallen, salen bredvid templet. Och dessutom har man hittat gott om lämningar efter vad vi skulle kalla förindustriell produktion, mängder av kammar som man har tillverkat, serietillverkning av dräktspännen, och vi vet att det har förekommit ganska mycket ölbryggning, men det återstår det mycket att gräva fram. Hur många som bodde där vet vi inte, för då krävs det mycket mer utgrävningar. Men att det här var en stark politisk, militär, ekonomisk och social centralort, jag kallade utan tvekan stad i 1100 år före Lund, det vet vi vid det här laget. Och då vill man ju som historiker sätta upp en liten etikett eller en postlåda framför. Vem bor här? Vad är det här för några figurer som varken ingår i det svenska eller det danska kungariket? Då kommer de där fallna alternativen. Rikerna som inte nådde hela vägen fram och börjar banka på porten.
Arkeologer kan berätta jättemycket för oss om den materiella kulturen i Uppåkra, om när man anlägger det, hur man levde där, vad man ägnade sig åt. De kan numera dessutom berätta om förorterna, tack vare alla dessa nya villa- och höghusområden i Staffanstorp, Hjärup, Åkarp, Lund, som gör att man hittar någon sorts kretsbebyggelse runt omkring som har servat centralorten. Allt det där vet vi mycket om nu, och det är en accelererande, eskalerande kunskapsvåg. Men vilka bodde där? Hur såg våra riken ut innan de blev riken? Innan man efter tysk-romerska rikets expansion sätter igång och skapar någon sorts sekundärstater för att inte bli uppsvälld, innan vi får Danmark, Sverige, Norge. Hur ser det ut då? Hur ser bygderikerna ut? Hur stora var de? Vad kallade man sig där? Vilka härskade där? För det står ju helt klart att Uppåkra, 1100 års maktcentrum, där har det residerat härskare. Någon har bott i den här under 800 år ständigt återuppbyggda och allt större kungahallen. Några har offrat till glömda gudar i det här templet som man har hittat och som man reparerar. Alltså det är från 200-tal till 900-tal kontinuerligt på samma plats. Och deponerat guld och haft de här glasbägarna och kärlen. Några människor har gjort det här, och det har varit människor med makt. Det där skulle jag vilja besvara. Det skulle jag vilja ha svar på. Och så plötsligt en dag för cirka tre, fyra år sedan blir jag uppringd av en man som heter Martin Ranskart, Sveavägen i Stockholm på Bonnier förlagen, och som säger att Dick, skulle du vilja skriva en bok om Uppåkra? Alltså det är en sån bok jag hade velat ha när jag var liten påg i Staffanstorp, och nu vill man att jag ska skriva det. Ja, säger jag efter en halv sekunds betänketid, det gör jag jättegärna. Och så undrar jag, hur tusan kan stockholmarna vara intresserade av det här? De har ju Birka, som är väldigt väl utkräft av skånska rausingpengar dessutom. Varför skulle de vilja ha det här nu? Birka, jag har ingenting emot det här, men det är alltså 7 hektar stort, existerar i 175 år. Alltså det är Uppåkra 42-45 hektar, existerar i 1100 år. Det vinner. Men varför? Varför? Ja, det visar sig snart att Martin Ranska kommer från Staffanstorp. Har gått på samma skola som jag hade, slöjd och så vidare. Då vi känner till det här väl. Nu har han fått möjlighet att påverka. Då vill han ha boken. Så både han och jag hade velat ha när vi var små. Sen kontaktar jag alla arkeologer jag känner, och det är ju trots allt ganska många, plus sådana som jag inte känner men vet kan Uppåkra, och får drösvis med material, plöjer mig igenom allting, i synnerhet opublicerade studier, och skriver den här boken hela tiden med historikerfrågan bankande i huvudet. Ja, men vilka bodde där då? Hur såg den politiska geografin ut? Vad händer om du börjar ställa sådana här skriftspråksfrågor till ett icke-skriftligt källmaterial? Kan vi komma åt det? Var går gränserna för vår kunskap när vi som historiker träder in i förhistorien? Ja, vad har vi för källor? Ja, ibland i lyckligt lottade fall, till exempel Småland, så har vi väldigt bra källor, för småländska bygderna förblev någorlunda självständiga ända fram till 1200-talet, eftersom varken svenskar och danskar brydde sig om att erövra dem. Alltså fastnar de gamla bygderikerna i härader, Vären, Finnveden, Ljudung och så vidare. Då. Där kan vi se hur bygdemakten har gestaltat sig. Hälsingland är ett annat exempel, Alier och Sunded och så vidare. Men för Sydsveriges del, där är västra Blekinge paradexemplet, för där sitter det på 600-talet runstensristande lokalhövdingar som heter Hadowulf och Harewulf och sätter upp väldiga, passa dig noga för att jävlas med oss, skyltar med runor. Som man kan se monument här och där, Sölvesborgs kyrka och en sån när man kommer in till exempel då. Någon sorts förbannelseformler, gör du något ont mot denna heliga plats ska du drabbas av arghet och dö en svekfull död. Arghet är någon sorts sexuell perversion som man inte skulle bete sig med, och svekfull död, det är ännu värre. Sådana här formler ringar in ett maktlandskap. Så då kan vi se västra Blekinge, ja, säkert ett gammalt bygderike. Skåne har inga liknande svårdomar inhuggna i runor. Så hur gör vi här?
Ja, det första jag ställer mig frågan det är då hur många andra uppåkra har vi? För det här är ett maktcentrum som avtecknas i arkeologiskt. Gamla Malmöhus län, alltså den delen av Skåne den jag är nu, är väldigt tättbebyggt expansionsområde med massor av arkeologiska förundersökningar sedan lång tid tillbaka. Finns det något annat uppåkra liknande centralort, centrum med herremannamakt, då borde man ha hittat det vid det här laget. Men det har man inte. Titta på Helsingborgsbygden, Malmöbygden, emot Trelleborg och så vidare då bort mot Hörby. Uppåkra är helt unikt. Det finns inga liknande väldiga långhus och jalasäten, kungasäten förrän vi kommer in i det danska kungarikets tid med Lund på 1000-talet. Så det här, om vi ska utgå från arkeologin som någon sorts indikator på makt och inflytande, så är det här åtminstone kungasäte för västra Skåne. Upp till Bjärehalvön och ner till Söderslätt, fram till Ringsjön ungefär. Däremot har man ett antal motsvarigheter, fast på en lite lägre nivå sett till bebyggelse, i östra Skåne. Inga tvekan om att det fanns makt- och herresäten vid Kristianstad. Inte i Kristianstad, för det är en dansk uppfinning från 1600-talet. Men Vä, Fjälkinge och andra platser runt omkring på slätten. Där har det funnits härskare, där har man haft hallar, där har man utövat makt. Liksom i Albo härad, inte någon från Ravlunda, där har man också haft någon sorts liknande maktcentrum. Och på Österlen, Järrestad, Östra Hoby till exempel. Så östra Skåne skiljer sig från västra. Då har vi haft åtminstone 3, kanske 4 maktcentra med hallar, någon sorts järnåldersbestämmare som har suttit och härskat. Västra Skåne en. Då kan man börja, som Bertil Helgesson gör sin avhandling, rita upp någon sorts hypotetisk skiss över skånska riken innan Danmark kommer. Jag säger hypotetisk, för det här är ju stumma kvarlevor. Men jag kan nog tänka mig att åtminstone uppåkra bestämningen är mer än hypotetisk, för det är en sån stor och rik plats att det måste ha funnits ett stort omland med undersåtar för att det här ska funka så pass länge. Ja, då kan vi rita ut det på karta med lite frågetecken bredvid. Men vad heter de här människorna? Dyker de upp i sagor, berättelser och krönikor? Finns det dikter om dem, hjältedikter? Finns de med i de gamla berättelserna från Sydeuropa om hur det såg ut i norr? Daner till exempel, nämns de i gamla sydeuropeiska krönikor? Ja, så som ett kringvandrande folk från öster till väster när de tar över det som är Danmark, Danmark. De rör på sig, de är inte där från början. Vi ska alltså inte tänka in oss att det här är gamla danskar. Kan ha varit det, men behöver inte ha varit det. Folk flyttar sig, etniska termer, subsumeras, återuppföds och flyttar på sig också. Så det är inte så enkelt som att vi kan utgå från den äldre medeltiden, 1100-1200-tal, och bara skriva tillbaka de här termerna. Vi måste jobba lite mer. Ja, då har vi till exempel källor från kontinenten där man skriver krönikor, skriver brev och råkar nämna Sydskandinavien i förbigående. Sådana exempel finns. Karl den store skribenter, Alcuin of York till exempel, nämnde det då och då. Paulus Diaconus i Italien berättar om hur hans anfäder, langobarderna, de tågade från Skansa, alltså från Skåne, hela vägen ned förbi ett antal märkliga platser och kom till slut till Italien. De kom ursprungligen från Skåne, ja. Kan vi lita på det? Kanske inte, men det fanns en tradition. Och så har vi Regoris av Tor i Frankrike och Jordanes och andra. De ger små ledtrådar här och där, men det är svårt att göra något av dem utan mer. Så har vi diverse hjältedikter ifrån framförallt fånengelsk horisont. Beowulf-kvädet är det mest kända men inte det enda. Vi har Widsith-kvädet också. En lång uppräkning av vilka som bor på olika håll runt omkring i världen och vad deras kungar heter. Väldigt svårt att datera. Är det 500-tal eller 900-tal eller någonstans däremellan? Ingen aning egentligen. Men det är uppräkning av vad som antogs vara åtminstone skalde allmän bildning där man vill show off lite grann. Så har vi en annan typ av källa som vi brukar verkligen rynka på näsan åt.
Och säger man att det ska lyftas upp, det är det som att Laurits Wibulds spöke vaknar och säger Harrison ut ur Lund. Jag talar om de gamla sagorna. Fornalda sagor, vilket är isländsk fiction från 1300-talet. Äldre hjältesagor som i regel har gått om drakar och monster och annat som inte har funnits. Finns det någonting där att ta på eller ska det kastas ut barnet med badvattnet på en gång? Och det var där jag började grubbla och lägga pussel. Och det beror delvis på att jag har en fru som är väldigt intresserad och kan allt av de här sagorna och skriver moderna varianter av dem som jag varmt kan rekommendera. Bland annat satt Katarina med Völsungasagan och kollade på den här. Och för er som inte har den i färskt minne, det är alltså Sigurd Fafnesbane, döda drake, blir ihop med valkyria, blir lurad, dricker trolldryck och annat som omöjligen kan ha inträffat på grund av att sånt inte finns. Och jag kan lätt tänka mig att Sigurd är lögn och förbannad dikt som person. Han kan inte beläggas i någon annan källa. Och samma sak gäller många andra av de här gamla sagorna. Men tittar vi på bipersonerna ändras scenariot fullständigt. En av Völsungasagans jobbigaste och mest osympatiska bifigurer, det är en mäktig härskare som rider runt på slätterna med ett steppfolk, gifter sig med folk som han sen blir förrädare mot och halshugger och dödar och allmänt brutal och alla livrädda för honom. Han heter Atle. Atle, tyskarna i Nibelungen lit kallar honom Etzel. Och han är fullt historisk. Hunnekungen Attila är inte påhittat. Han glider in i sagorna för man kom ihåg honom. Han satte skräck i folk, honom ville man berätta om och så vävs han in i den här historieväven. Liksom den visigotiska drottningen Brunhildis, Brunhild, dominerade västra Frankrike i 45 år bakom tre generationer karar som måste till att domptera, mörda, styra 45 år ända tills hon själv dödas av sina fiender. Hon är fullt historisk, vi vet jättemycket om henne. Så pass mycket att vi ser att det här är en figur som fångade fantasin. Några hundra år efter sin död har hon vävts in i berättelserna, blivit sköld med valkyria och än idag kan ni höra henne sjunga på massor av operascener runt omkring. Ni vet, hoj och hå och allt det här. Så bipersonerna, där får vi inte utan vidare tro det är sagogestalter. De kan mycket väl har haft en verklig bakgrund, men sen arbetats in i sagorna, gjorts till någonting att ta på, fått en funktion att fylla. Ungefär som om man idag, om vi hade haft samma muntliga kultur och inte den här bokliga som vi nu har, hade känt ett behov efter ett tag att Napoleon, han ska ju vara med där vid sidan av Sauron, där i slutkampen i Sagan om ringen. Det är självklart för Napoleon, han har kvalat in. Och den där onde mannen som sitter i Isengård, han har en liten mustasch och ett hakkors på sig. Hitler kan kvala in också, för man minns sådana där figurer. Detta sker inte idag. Vi har passerat ur den muntliga traderingens och levandegörandet av människornas tidsålder i sagor. Utan vi fastnar istället i strikta fasta berättelser. Men under äldre medeltid väver man in människor på det här sättet. Och där kan jag ge många fler exempel på också. Vetskapen om att det är så gör att vi bör vara vaksamma. Och inte slänga ut sagobagaget utan vidare, utan vara försiktiga. Låt mig ge ett exempel från uppsvenskt håll, Ynglingasagan. Lögn och förbannad dikt, allting. Nej, inte alls. Låt oss titta på Hugleik. Kung Hugleik av Ynglingasagan, sagokung. Självklart inte, om vi tittar efter Hugleik i andra källor. Beowulf-kvädet som inte är ett dugg beroende av ynglingasagan och ynglingatal skrivs i en helt annan tradition, kallar honom Hygelac. Låt honom göra exakt samma sak, åka runt, plundra, erövra, bli överfallen, bli av med allting, han dör, hans män kommer hem, bevara minnet. Men han heter Hygelac, inte Hugleik, man minns honom i England. Gregorius av Tours i Frankrike i boken Decem Libri Historiarum, 10 böcker historia, kallar honom Hockelike. Clocklike. Uttalat med frankisk Hockelike. Och det är nästan samtida generationen före Gregorius levnad. Och talar vi inte saga utan historisk krönika. Han kan tidfästa händelsen och berätta vad den äger rum.
Då har vi tre stycken av varandra oberoende typer av källor som berättar om samma skandinaviska previking som åker ner cirka 510-520, plundrar i samma del av Europa och går samma olycksaliga öde till mötes. Jag drar därvid slutsatsen, och den är inte avancerad, att Huglik har existerat. Det blir väldigt svårt att få till en slump med alla de här likadana namnen från tre olika traditionskomplex annars. Och det här är ju rena turen. Jag menar, Huglik råkade åka ner till renmynningen och plundra. Därför blir han ihågkommen. Folk skriver inte ned vardagsgrejer, de skriver ned det extraordinära. Som när en skandinav kommer och bränner och plundrar, då noteras det. Alltså, alla de där som sitter hemma eller plundrar i fel land, alltså åker till Estland eller något sånt, de blir inte ihågkomna annat än i kanske en tradition. Och då är det lätt att beteckna dem allesammans som sagokungar. Vetskapen om det, att det fungerade så här, bipersonernas historicitet och hur man skapar historia av verkliga gestalter och stoppar in dem i såna här rena fictionberättelser, gjorde att jag började söka efter sydskandinaviska konfliktscenarier i mängder av olika hjältedikter, sagor, krönikor, helt olika traditioner, för att se om jag kunde hitta något liknande scenario där vi kunde stoppa in uppåkra. Åtminstone på försök. Vilka kan ha bott där och vad kan de ha hetat? Jag kan säga genast att ynglingasagan var bara ett exempel. Jag hittade flera olika sådana här olika koncept också. Inte minst i Söndergyllande är det väldigt lätt att bygga ihop sådana här traditionskällor. Så jag lät det ta tid att testa metoden innan jag började leta efter uppåkra. För uppåkra som sådant dyker inte upp i en enda källa. Namnet tycks ha blivit tabu. Jag tror inte ens att platsen hette uppåkra. Uppåkra namnet på åkrarna bredvid, där uppe. Det dyker upp på 1080-talet. Platsen där i mitten där kyrkan står, den, det är inte nuvarande gamla och lilla, stora, södra och norra uppåkra, utan det är någon sorts plats som en gång har funnits. Vi vet inte vad den hette, det kan vi bara gissa oss till. Den kan mycket väl nämnas i äldre skrifter, men namnet ville man inte ha bevarat. Säkert av djupa politiska skäl. Så vi måste tänka, anstränga oss. Finns det någon stor, mäktig centralort, hövdingasäte i Öresundsområdet som faktiskt har blivit ihågkommet i skrift? Där är svaret, ja, selvfølgelig, Leire. Leire. Det är alltså Själlands uppåkra. Inte alls lika stort och mäktigt med massa bebyggelse och sånt, men ändå rejäla hövdingahallar omnämnt i skriftliga källor, inte minst av ilsket baktalande tyskar. Tietmar av Merseburg i spetsen som berättar om de hedniska riterna där som var fruktansvärda. Och dessutom nämns det i diverse andra krönikor. Och Saxo Grammaticus kom ihåg att det hette Leire till exempel. Och det är helt klart, det var ett hövdingasäte. De som härskade där, det var skjoldungarna, sköldungarna, skildings. En av de här ätterna som man kommer ihåg i flera av varandra oberoende traditioner. De berättar man om i engelska diktverk, de dyker upp i Widsith och i Beowulf, de dyker upp i dansk historieskrivning, de kommer man ihåg. Västnordisk tradition har de också. Där ska då Rodolf, Hrothgar, Helge och andra ha suttit och härskat och haft ibland ganska dåliga negativa relationer med diverse grannar. Intressant. Konflikter med grannar om man bor på centrala Själland. Då börjar jag bli nyfiken och letar efter de här konflikterna på lite olika ställen. Men jag letar efter dem i sagamaterialet, i Widsith, i olika genomgångar av hjältedikter. Jag försöker titta igenom brevsamlingar på kontinenten, för jag kan ju det här. Men jag var med i Transformation of the Roman World-projektet. Jag kan kolla med kollegor på kontinenten om några av de här figurerna dyker upp i något brev här och där. Och då börjar det bli verkligt spännande. Vad har sköldungarna, skjoldungarna för någon nemesis?
Vart, åt vilket håll? Är det något landskap som pekas ut som en riktigt nedrig fiendeplats? Några som dödar sköldungakungarna, när man inte ska lita på fienden. Ja, det har de. I traditionerna så pekar man, om man nu ska peka ut ett land som är dumt, pekar man ut Skåne. Jarl Hjärtvart av Skåne, han kommer då vid ett tillfälle till sagokungen eller halvsagokungen Rolf Krak i Lejre. Ja du Rolf, jag har ju så länge varit den ovänlige jarlen, men nu är det ju så att jag kommit för att intyga min vördnad. Det är klart att jag erkänner Lejres överhöghet. Ja, det var mig gott att du kom här. Ja, får jag omfamna dig min kära konung och härskare. Där dör du din dansk jävel, nu är det jag som är kung. Sådär nedrigt förräderi, det är skåningar som gör sådant. Givetvis reser sig sköldungarnas tappra kämpar och hämnas och dödar den nedrige skåningen så fort man kan. Så Skåne, det är inte vi, det är dem. Vad är det då för folk sköldungarna konfronterar? Om vi inte tänker på geografi utan tänker när de ska ha en etnisk benämning på the bad guys. Ja, då dyker ett av alla de här folken upp som sen suddas ut från Europas etniska karta. Likhet med många, många andra folk under tidig medeltid som finns under ett tag och sen så dras de in, subsumeras in i andra folk. Då möter vi hadubarderna, heathobardens på fånengelska. Hadubarder, det är de som man alltid slåss mot om man är sköldung. Kommer ni ihåg dem från historieböckerna? Nix. Kort rekapitulation. Det här är alltså ett konfliktscenario som vi har från 3-4 olika traditionsberättelser. Olika kedjor. Hadubarderna har en kung som heter Froda. Froda ligger i krig med kung Hrothgar och Rodulf, de som sitter i Lejre. De krigar mot varandra, det är stora episka kamper. Det slutar med att Froda stupar, dör. För att då gjuta olja på vågorna, nu när vi faktiskt har ett litet övertag här, så låter sköldungarna prinsessan av ätten, Freavaru, gifta sig med Frodas son och efterträdare Ingeld. Det är så man gör i äldre tid. Man skapar äktenskapsallianser. Kvinnorna är nyckelpersoner. De är fredsväverskor. Skapar harmoni där det har rått blodshämt tidigare. Ingeld, som egentligen både tänkt jag ska hämnas min far, tänker istället jag ska gifta mig med dottern till faderns mördare. Så får vi fred. Det blev det också. Ett litet tag, ända tills en råstark kämpe vid hallen i Hadubadnas land finner detta outhärdeligt. Reser sig upp och håller ett brandtal riktat mot Ingeld. Din faders blod ropar på hämnd. Se hur sköldungarnas makt glänser och du sitter där med den där skälländska slinan bredvid dig. Kasta ut henne och hämnas din fader. Jag talar för krig. Och Ingeld är som att han får en katarsisupplevelse, inser att det här är ju rätt talat. Slänger ut tjejen och griper till vapen igen och kriget återkommer till sagornas värld. Ja, det här är ju förfärligt dumt. Men det är så det ser ut. Det här upptar ganska mycket plats, relativt sett mycket plats i Widsith. Då beropas Beowulf. Det dyker sedan upp i olika varianter hos Saxo. Det här är alltså någonting som man har berättat om. Mycket, mycket mer än vad som finns bevarat. För nu kommer de här kontinentala, ofta bortglömda källorna in. Alcuin of York kommer in. Det är Karl den stora kyrkominister. Han är alltså headhuntad från Northumbria, norra England. Jobbar nere i Aachen och på andra platser i Frankriket. Och är alltså en engelsman i exil med väldigt, väldigt mycket makt och inflytande i den karolingiska renässansen där han spelar en nyckelroll. Men han är nordengelsman. Angling. Han kommer från Northumbria. Så han vill hålla koll på vad de gör uppe i Lindisfarne, Monkwamouth och Jarrow. Som har börjat få problem just nu, för där är 790-talet. De får påhälsning av iskna danska och norrmän. Som startar Launch the Viking Age exakt samtidigt. Så han har behov att kolla vad som händer. Framförallt i Lindisfarne, som man tycker synd om.
Och då får han veta att det står illa till i Lindisfarne. Inte nog med att de fick påhälsning här om året 793 av hedniska normer som brände upp allt. De har dessutom börjat läsa skitlitteratur. Det här är en av de första direkta kiosklitteraturdebatterna jag känner till i Västeuropas historia. De läser alltså inte de heliga evangelierna, vilket de borde göra. Och det är ju Alcuin rasande. Han håller på med skolpolitik i Frankrike. Och så får han veta att hemma, munkarna i Lindisfarne, biskopen och abboten, de tillåter att munkarna sitter och läser hjältesagor istället. Det var spännande där. Hjältesagor om Sigurd och hedniska. Sån skit istället för Bibeln. Så han blir rasande och skriver ned allt det här. Och vad tar han då som exempel? Och nu citerar jag Alcuin. Quid enim hineldus cum Christo? Vad tusan har Ingeld med Jesus att göra? Varför drar han Ingeld-kortet? Han sitter där och är upprörd och vill ta något som man vet direkt, där kommer folk att fatta. Han alluderar till en historia som vi sedan dess bara känner i brottstycken. Eftersom den stora Hadubads-eposet inte har överlevt. Men då så kände alla till det här. Drar han Ingeldkortet, vet alla vad som handlar om. Det är den här stora berättelsen om Ingeld och Roar och Freavar och det som är så spännande. Ja, mycket mer spännande än bergspredikan. Ja, det är klart. Nej, det är tvärtom. De hjältesagor som har överlevt har gjort av ren slump ofta. Beowulf-kvädet som är jättekänt finns i ett exemplar. Hade något bränt upp det på 1000-talet hade vi inte känt till något om det. Den här Hadubad-skuldungafejden, den har varit enormt stor, har avsatt spår här och där, men den stora berättelsen som gör att det är allmänbildning, den saknas. Lägg ihop de här pusselbitarna. Skjöldungar, Laire, gillar inte Skåne, konflikt, typisk konflikt, mäktiga herremän med välbevarade, arkeologiskt påvisbara herresäten nära varandra. Och så har du ett på kartan svårplacerat folk, Hadubarderna, Hidobarden, med personer, Froda, Ingeld, Freavar. Jag låter mig då ryckas in i den arkeologiska utgrävningskartan, konstaterar att om Hadubarderna har existerat, om Frodo och Ingeld har funnits, vilket de med stor sannolikhet har eftersom vi har flera av varandra oberoende traditioner, finns det bara två platser de rimligen kan ha bott på. Det ena är Godome på Fyn, Fyns Uppåkra, eller Uppåkra i Skåne. Fyn dyker aldrig upp i berättelserna som en ö som sköldungarna hatar, krigar mot, tycker illa om. Nämns knappt. Skåne nämns. Där bor the bad guys. Så en trovärdig hypotes, och jag vill sedan säga att jag är en försiktig skeptiker annars, men åtminstone en trovärdig hypotes är att ni befinner er i Hadubardernas land. Med Frodas och Ingels gamla herresäte 4 kilometer åt det hållet. Och den hallen där den här starke kämpen som sedermera identifieras med busen nummer 1 i nordisk medeltidskultur, Starkad, där han håller det här flammande talet som bryter ned all frid och allstra krig. Det är antagligen den hall som Mats Roslund och kompani håller på att gräva ut just nu. Visst blir historia mycket spännande när man tänker in det här. Inte minst om man vänder blad och frågar sig, hur tog då allt det här slut? För det här är ju en förlorare. Det är ett fallet alternativ. Skåne blir självständigt senare i historien. Det är självständigt i personalunion med Sverige 1332-60 och ett par gånger på 1100-talet. Men det är en annan sak. Det här gamla västriket med Uppåkra, det försvinner. Det är verkligen en loser. Någon gång omkring 980-1010 så tycks det här upphöra att existera. Även fysiskt. Uppåkra försvinner. Templet raseras. Lund kommer som ett UFO från ingenstans och landar här istället. Och egentligen är det obegripligt. Jag menar, jag har inget emot Lund heller. Jag jobbar här. Men titta på stan. Ligger på Rommelåsen. Det var träskmarker och sumpigt här då.
fanns ingen väg som kan belägga så lätt hit på den tiden. Det gör man senare. Ingen marknad som kan bevisas ha legat här just då. Ingen vattenled som har lett fram som man har kunnat ro eller segla på. Höje å säger vissa. Nej. Arkeologer med Gerhard Rosing i spetsen har kollat. Det har aldrig gått att åka på. Även sådana här halvakademiska besserwissrar som Sten Broman och Hans Alfredsson har försökt åka på den. Klarade inte heller av det. Så Lund är obegripligt att förklara rent kulturgeografiskt om man inte lägger in det faktum att den gamla centralorten fanns precis bredvid på motsvarande höjd i söder. Det här grundas för att do down uppåkra. Det kommer när en ny makt har kommit in. Dessutom är Lund obegripligt planerat. Det är en rak gata. Belagd från decennierna kring år 1000. Finns kvar idag, heter Stora Södergatan, byter namn till Kyrkogatan, Bredgatan. Ni har den här utanför alltså, den är rak. Vilken järnåldersmänniska vid sina sinnesfulla bruk vill bygga raka gator med raka kvarter och lägger ut det här bara så där rent spontant? Det gör ingen, man bygger lite huller om buller tills det dyker upp en kungamakt som uppfinner stadsplaner. Då får vi raka gator. Exakt samtidigt som vi får dem i Sigtuna. Av samma kungliga familj med samma invånare, för myntpräglarna byter lite plats då sina namn på mynten, så vi vet att det här är någon sorts samprojekt. Så när sådana städer som Lund, Roskilde, Sigtuna dyker upp, då går det då ned för förlorarna, och i Uppåkra sitter förlorare. Så vad är det som händer där? Har vi några minnen efter det? Kan de här minnena ge oss fler pusselbitar? För det tror jag inte att arkeologerna kan, av det enkla skälet att nu snackar vi sen vikingatid och 1000 års skånska bönder med plogar som har förstört det översta kulturlagret. Vad vi kan se att det danska riket växer fram, det är ingen hemlighet. Det har Harald Blåtand och Sven Tveskägg, inspiration från Tyskland, rädsla för Tyskland, bygga upp något nytt, mini-Tyskland fort, börja prägla mynt, låta döpa sig, kristna sig, skapa härläger, göra allt man kan, skapa ett danskt rike. Den processen är ganska lätt att läsa sig till och lätt avläsbar i arkeologin. Och då signalerar det slutet för de andra bygderikerna. Tittar man på det skånska kulturlandskapets lämningar och ställer frågor, kan vi se rester efter det krig som rimligtvis måste ha utspelat sig här när Uppåkriket gick under? Gör vi det? Det råder inget tvivel om att man börjar resa många monument i Skåne i slutet av 900-talet. Hunnestadsmonumentet till exempel är det största, men det finns fler också. Någon sorts maktmanifestationer av en bygdeelit, antingen för att visa, nu har vi tagit över! Eller, vi är visserligen besegrade, men vi finns! Sådana monument dyker upp i den här tiden. Hunnestadsmonumentet är det mest praktfulla, men det är inte det enda. Några av de här monumentala runstenarna blir då särskilt intressanta. Att, och jag vill gärna påpeka det här, alltså hypotetiskt resonemang från min sida. Jag säger inte att det jag nu säger är bevisat sanning. Jag bara lägger ut ett spännande kort som kommer att göra mig till persona non grata i Lund. Och ni kommer snart att förstå varför. Vad hette Uppåkra? Vad hette sista härskaren? Hur gick det till när de gick under? Ja, krig rimligtvis. Ingen lämnar från sin makten till danskarna frivilligt. Så någon sorts krig har det varit. Har ni tid? Cykla eller ta bilen eller bussen till Tornahällestad. Det är inte långt härifrån, det är en jättegullig liten by. Jättefint. Dalby och sen Tornahällestad. Och besök Åtens kyrka. Ni behöver inte ens gå in i den. Det räcker med att stå utanför och titta på runstenarna som står uppställda framför och eller är inmurade i den yttre kyrkomuren. Det är alltså jättelätt att kolla det här. Där står det om strider. Där står de härskaren Torke Gormson och hans mannar som föll i kamp. Han vägde icke, han stod kvar och föll med Torke och så vidare. Då. Alltså typiska minnesstenar från sent 900-tal eller tidigt 1000-tal som minner om en våldsam strid som har ägt rum med en utpekad härskare, jarl eller truppbefälhavare eller något annat. Och där finns det, och där får bli en avslutande hädiska slutkläm. Där finns det även ett åtnamn utskrivet. Nu ska jag säga att det vanligaste sättet att förklara vad hette Uppåkra för Uppåkra är att säga att det hette Lund.
Det är Snorre Sturlasons fel, för i Egil Skallagrimssons saga som han antagligen skriver så låter han en drös isländska vikingar gå in och plundra en rik köpstad som ligger ungefär där Uppåkra ligger, och då kallas den staden för Lund. Så det kan den ha hetat. Men de här samtida runstenarna i Torna-Hällestad nämner ett annat ortnamn. Var stod man och föll och dog med stövlarna på vid Toke Gomsons sida? Han flydde icke vid Uppsala. Han flydde icke vid Uppsala. Detta har man alltid tolkat som att det är slaget på Fyrisvallarna mellan Erik Segerstedt och Styrbjörn Starke, som inte kan beläggas och existerat, och det är den senare tradering, och det är väldigt krångligt resonemang om det här ens ska uppfattas som historiskt slag. Men den stora frågan var tusan gjorde folk från Torna-Hällestad vid Fyrisån 980-talet. Den frågan faller om vi tänker på att Uppsala är ett ganska vanligt ortnamn. Och egentligen betyder det bara salen där uppe. Ponera att det är salen där uppe bredvid åkrarna där uppe. Då heter Uppåkra inte Lund utan Uppsala. Där jag också har jobbat och inget emot den platsen heller. Så där förenas två akademiska traditioner i Lund på höjden och i Uppsala som arkeologerna gräver upp nu. Båda platserna ligger där nere i Staffanstorps kommun. Tack så mycket.